Okej. Okay. Så so, denna gången pratar vi om oberoende och beroende händelser. Okej. Okay. Då pratar vi om den här. Okay. Oberoende händelser, det betyder att det spelar ingen roll för den nästa. Den kommer att klara sig ändå om man ser så. Okay. så till exempel Jag brukar använda den som vi har hemma, vi har kylskåp hemma. Eller hur? Så I kylskåpet finns det tre cola och Två Pepsi. Ser vi. Ja. Tre Cola och tre Pepsi. Eh, två, två Pepsi. Eh, vi ska ta två flaskor. Vi pratar först om oberoende. Två flaskor vi ska ta. Det betyder att du, du lägger tillbaka. Betyder. Vi lägger tillbaka. Så so, första händelse och sen vi har andra händelse. Den är samma som vi har gjort igår. Alla fattar. Vi har Pepsi och vi har Cola. Vi har Pepsi, Cola, Pepsi, Cola. Första händelse. Vi har Pepsi är ju två femtedelar. Fattar ni? Sannolikheten. Och sen, vi har tre femtedelar. Så ser ni att det är en hel den där. 2 plus 3 är ju fem. Okay. Och sen vi ska inte dricka upp den. Pepsin. Vi ska lämna den tillbaka. Så det finns fortfarande fem stycken där. Det finns fortfarande två femtedelar. 3 femtedelar, 2 femtedelar, 3 femtedelar. Vad dör ni? Bra. Det finns många frågor vi kan göra. Vad är sannolikheten att det är 2 Pepsi, alltså Pepsi och sen Pepsi igen. Så har vi den här idag. Vi, vi följer den här. Så har vi 2 femtedelar multiplicer med 2 femtedelar. Och då har vi fyra delar. Eller 16 procent om man vill göra det i procent. Okay, sannolikheten att det är olika. Så har vi först är det Pepsi och Cola. Och sen har vi Cola och sen Pepsi. Så har vi två femtedelar. Multiplicera med tre femtedelar är därmed 3 femtedelar Multiplicerat med 2 femtedelar Jätteviktigt den här ordningen den här är Pepsi först Och sen Cola Den här är Cola och sen Pepsi efter Jätteviktigt med ordningen mm. Så har vi 6 25 delar Plus 6 25 delar lika med 12 25 delar eller 48 procent om man säger så. Okej. Okay. Det är samma som vi har gjort igår. Inga iscensätt. Nej nej, vi brukar inte göra det va? Har du glömt den? Vi är ja. ja. Man adderar bara när man adderar subtraherar man adderar bara täljaren. Och det måste vara lika nämnaren. Ja, du måste se till att det måste vara lika nämnaren. Samma nämnaren menade jag. Okej, okay, vi ska titta på beroende nu. Och det är samma fortfarande. Tre kola, två pepsi. biskutattoo mendingar gongan legger inted tilbaka beti daran kaya we legger inted dentilbaka so we exact sama we pe har exact sama we har cola pep ay Pepsi we har beriyan me Pepsi inan cola Pepsi cola Pepsi cola first the handle sa Och det här är andra händelse. Okay? Första händelse vi har fortfarande fem kvar. Är ni med? Så det finns två femtedelar och tre femtedelar. Men nu, vad är det sannolikheten att vi har Pepsi igen om vi har druckit den ena Pepsi. Vi, har, vi lägger inte tillbaka, kom ihåg det. Vi dricker den. So the fins bora n pepsic for ishil scopet. Fatarni. Of. Uh, we have a target n inan. We took Pepsi inan. Erma. So the fins bora n kvar of Fira. Therefore, target n. Erma. De andra är tysta. Och nu är det, här är det fortfarande tre cola kvar. Vi har inte druckit någon cola, bara Pepsi. Så vi har tre fjärdedelar där. Okay. Vi ska titta på den här andra sidan. Vi har druckit en cola. Så det finns fortfarande två av fyra Pepsi kvar. Två av Vi har bara druckit en. Det här är en annan möjlighet. Du måste särskilja dem. Om vi har tagit Pepsi före. Det här är resultatet. För det andra. Är du med? Eller om vi har tagit Cola före. Det här blir resultatet för Pepsi. Och Cola, vi har ju tagit en redan och druckit upp den. Det är bara två av fyra som är kvar. Och att räkna det exakt samma, om jag skulle ta två Pepsi nu då. Pepsi och sen Pepsi igen. Så jag gör exakt samma den. Jag gör den här. Så har jag två femtedelar. Multiplicerar med en fjärdedel denna gången. Ser ni skillnaden? Där är det två femtedelar och två femtedelar. Men nu är det en fjärdedel. Så har vi två tjugondedelar eller en tiondel. Okay. Och sannolikheten att det är olika. Då tar vi... Jag ska ta en annan penna. Så har vi Pepsi och sen Cola. Och sen Cola först och sen Pepsi. Så har vi 2 femte delar multiplicerar med 3 fjärdedelar. Så so, den, okej. Okay. Addera med 3 femte delar multiplicerar med 2 fjärdedelar. Så so har vi 6 20 delar. Addera med 6 20 delar. Alltså 12 20 delar. Om vi Dividera med fyra, dividera med fyra. Så har vi tre femtedelar. Så är det. Med beroende. Okay. Beroende är lite annorlunda än... Oberoende uh, är inte så svårt. Men beroende är lite svårare. Man måste tänka att man måste eh, means ka kela. Ang do target n, so do mo sa means ka din may n. Okay? True ni at ni Clara na. Kangkwe. De, titar vi. Okay? Vi for hopas at ni Clara na. Sa at putus na imoron tus na. Freda. Po Freda, Jag fick veta att de som fastar är det slut, är det sista imorgon. Och sen på torsdag är det Bayram. Vad gör ni på Bayram?